Här kan man bli vad man vill. Jag har bett Anders från Åmål komma hit till studion och berätta. Han hoppade av skolan vid 13 års ålder. Och sen så håller han nu på att studera för att bli lärare. Mm. 13 var du. Då var ingen skolan ingen vidare. Nej, skolan var ingen vidare för mig egentligen hela tiden. Alltså under alla åren som jag gick i skolan. Det var ingen vidare. Det var ingen höjdare. Nej, jag var lite... Läste du någonting? Pluggade du något? Jag försökte väl till en början, men jag var lite ordblind och blev väl betraktad som dum egentligen i största allmänhet. Så jag var nog ett stort problem. Skolka. Och skolka? Ja. Ja, var bråkig i största allmänhet. En sån här som var på väg att flippa ut helt. Ja, och det gjorde jag väl egentligen också. Du åkte till Stockholm sen och så hade du några rövarår eller? Ja, jag flyttade i stort sett hemifrån då efter åttan. Det var, jag gick inte åttan riktigt färdig, men och sen började jag jobba på någon anläggningsfirma mer eller mindre. Men jag var ett problembarn då under 3 år då kan man säga. Men sen när du var ungefär 17, efter att ha haft några år som var riktiga, ja, rövarår om vi betraktar dem som det. Så på något sätt så kom du till insikt om att så är det någon som ska ta ansvar för ditt liv så är det du själv. Mm. Förstår du vad det som gjorde? Var det bara en inneboende kunskap eller vad var det? Nej, ja, det kanske var på något sätt så var det väl inneboende, men lite självbevarelsedrift. Jag hade väl det i mig ändå. Mm. På något sätt. Och jag ska leva livet så måste jag göra det själv. Va? Precis, det handlar om dig. Du straffar ingen annan mer än dig själv om du flippar ut det så att säga. Det fanns ju massa omständigheter men det är orsaker. Mm. Skulden den bär man ju själv. Mm. Och sen blev det ett ganska bra liv. Du har jobbat som arbetare kan man säga hela precis. Ditt liv. Jag har jobbat på byggnadsindustrin i hela livet egentligen. Aldrig varit arbetslös. Nej, och i stort sett inte sjuk heller. Nej, haft ett bra jobb som arbetare. Men så en dag så skadade du dig och blev trasad sönder knät. 91 på sommaren så rasas ställningen. Mm. Så att jag ramlade ner 4,5 meter ungefär. Mm. Och krossade knäskål. Och då stod valet sjukpensionär och så räkna ut dig. Eller skulle du börja studera? Mm. Och då när de kollade dig om du var någon studiebegåvning så vad heter det? Ja, då visade det sig det att men det fanns en hel del. Ja, det var meningen att jag skulle kunna studera. Mm. Det kanske jag hade haft på känn innan också att man kunde någonting. Men att studera, det var en annan värld för mig tidigare. Det fanns två världar, arbetarvärlden och den intellektuella liksom. Precis. Och sen har det bara gått så här slag i slag. Ja. Jättebra betyg, högskoleprovet och nu läser du på högskolan i Karlstad. Ja, precis, som lärarstuderande. Ja. Och bra betyg. Ja, jag har haft bra betyg. Men det är ju, jag tackar Komvux i Åmål för det. Alltså, för att de har stöttat mig hela tiden. Mm. Otroligt bra. Hur känns det idag? Ja, det känns inspirerande. Jag tycker det fortfarande är väldigt inspirerande. Mm. Och det man kan lära av din historia det är att det ena livet kan vara bra och det andra livet kan vara bra. Precis. Man behöver inte byta ut. Nej, jag har svårt att se mig som elev. Jag har alltid gjort. Jag tycker jag törstar efter kunskap. Men jag har svårt att få den där elevrelationen. Och det tror jag inte är meningen heller när man är vuxen. Kajsa, det här Anders berättelse. Är det vanlig att man börjar plugga på äldre dagar och så bara får kunskapstörsten och så går vidare? Vanlig. Det måste jag säga. Det är ju svårt att avgöra. Men att Anders inte är ensam, det är ju sant. Och att det finns alltid möjligheter att fortsätta någonstans om det har strulat, om vi säger så, innan. Det är klart att det finns alltid möjligheter. Det gör det. Om man så att säga väljer bort skolan från första början. Mm. När börjar man sedan välja till den egentligen? Kommer man till insikt så tidigt som Anders vid 17 års ålder? Eller är man äldre när man börjar fatta att jag behöver nog anstränga mig? Jag tror att nu är man nog äldre. Det är ju lite skillnad på det som Anders levde och det som är nu i med stor arbetslöshet och så. Så jag tror att man har nog passerat 20 års ålder nu innan man börjar liksom fått klart för sig att nu måste jag nog ändra mig, nu måste jag komma igång. Och då finns det ju alltid möjligheter med komvux och folkhögskolor och så vidare. Tycker du att det är viktigt att valet görs tidigt? Och är det avgörande för framtiden, ens val? Nej, jag tycker i och för sig inte att det är helt avgörande för livet. Det är det ju givetvis inte. Va? Det kan bli fel och du kan fortfarande komma rätt ändå och ändra dig. Men det är klart att få hålla på
vet jag erfarenhetsmässigt av de ungdomar jag träffar, att hålla på som man gör på högstadiet hela tiden. Det kan vara många som tycker att det är jobbigt. Man behöver någonstans byta inriktning, man behöver något nytt, man behöver en ny inspiration. Okay. Vi ska prata mer om det här. Vi ska träffa först några elever på gymnasiet, på Gullmarsgymnasiet i Lysekil. Behöver man egentligen bestämma sig tidigt eller inte? Och vad är det för någonting som styr val när det gäller utbildning? Helst vill jag bli jurist eller civilekonom, helst jurist då, men ni får se då om jag kommer in någonstans då, för det är väldigt svårt då. Det är till Uppsala eller till Lunds universitet då. Annars så vill jag helst komma in på Handelshögskolan i Göteborg då, för det är dit jag helst vill hamna någon gång i framtiden och få något jobb där i alla fall i Göteborg. Är det svårt att få jobb efteråt? Ja, det är ju det. Man vet inte vilken eller hur framtiden ser ut. Det är ju så väldigt svårt att veta nu. Hur tycker du att man ska göra när man väljer? Ska man välja efter hur det ser ut på arbetsmarknaden? Eller ska man välja efter det som man själv är intresserad av? Det man själv är intresserad av, det kan jag säga med en gång. För om man väl tittar på arbetsmarknaden och sen så ska försöka att studera till det, så tror jag det kommer bli väldigt svårt. Man kommer inte känna sig motiverad till det, för att innerst inne så känner man att detta är inte ens intressen då. Och om man väl väljer det som man är intresserad av, så tror jag det blir lättare att motivera sig själv till att fortsätta att studera, och det blir nog roligare också sen. Så att det, tror jag, det är nog det bästa faktiskt, det tror jag. Jag tycker man ska ta vad man tycker är kul liksom. Man kan inte tänka vad det finns jobb och så. Det kanske vänder och så, men det vet man aldrig. Tror du att det finns jobb efteråt för dig? Ja, det har varit dåligt med sådana här installationsjobb nu, men det har varit dåligt ganska många år nu, så det kanske vänder och blir bra sen när vi är färdiga. Men om det inte skulle finnas några jobb sen när du är färdig, tror du att du kommer ångra dig då? Nej, det tror jag inte. Kanske det finns något. Kanske man hinner göra något annat liksom, och kanske jag kommer igen. Hur kommer det sig att du valde den här utbildningen? Ja, det var nog... Ja, det finns jobb och så. Sen tycker jag det verkar kul. Ja. Så är man ju ingen direkt plugghäst heller som vill gå massa år extra. Så. Nej, men det verkar kul här, så jag tror det. Vad ska man ha för egenskaper för att bli en bra svetsare? Ja, man ska vara ganska lugn. Och så ska man väl ha lite teknik och så. Det är inte direkt svårt. Så. Och alla de egenskaperna har du? Självklart. Tycker det är roligt att jobba med händerna. Och så är det väl för jobb också. Hur viktigt är det att det finns såna här alternativ för de som inte vill plugga i skolbänken? Ja, det jag tycker det är viktigt för de som kan jobba med nävarna. Sverige klarar sig inte utan dem, om man säger så. Svetsare och de som svarvar och de som kan jobba med nävarna. När man ska välja utbildning, tycker du att man ska välja efter det som man är intresserad av eller efter hur det ser ut på arbetsmarknaden med jobb? Det man är intresserad av. Varför det? Därför att då tycker man inte det är tråkigt om man går på, säger det, teknisk på natur, så om man tycker om det så hoppar man inte av, om man säger så. Jag tänker inte hoppa av detta för det är roligt och så. Har de här eleverna, de väljer efter lust och intresse och inte efter arbetsmarknaden. Tycker du, Per, att de gör rätt? Ja, på sätt och vis tycker jag det. Fast ordet lust är att ta i lite grann. Jag skulle kalla det kanske välja livfullt på något sätt. Var man är någonstans i livet. För jag tror, precis som ingressen är det livslånga lärandet, att det ligger någonting i det. Att det inte är kört, så att säga. Mm. Olof? Jo, intresse och motivation är ju oerhört viktigt när man väljer vart man söker sig här i livet.
Men vågar man vara, vågar man göra så att man bara tänker att jag vill bli frisör, eller nu Eva som jag pratade om i början, om hon vill bli, gå medieprogrammet eller kock eller någonting sånt där, så kanske det inte finns något jobb sen när hon kommer ut. Vad, har hon då inte blivit lurad in i någonting? Nej. Jag tänkte på när jag hörde på Fredrik här i reportaget att jag har en son som har ungefär samma tankar. Gick igenom en elektrisk utbildning och fanns inga jobb då, men ja, nu har han fortsatt att plugga och så. Det, han är glad för de erfarenheterna han fått, och de har han glädje av i många olika sammanhang. Mm. Så att livet är långt. Olof? Ja, det är väldigt viktigt att man i gymnasieskola eller komvux, folkhögskola, vad man nu är, att man också skapar sig en realistisk bild över det intresseområde som man är i då, va? Därför att då kan man ju få också en inblick i arbetsmarknaden, för det är klart att det är en fördel att få ett jobb efteråt när man är klar. Sen kan jag kan ibland fundera över Indien till exempel, där väljer ofta föräldrarna vem man ska gifta sig med, och så säger en, är det många äktenskap som blir lyckliga i alla fall, för att kärleken kommer så småningom. Kan inte det vara samma sak med yrke och arbete, att jag menar att man vet inte från början vad som gömmer sig bakom ett yrke? Det är helt riktigt att så kan det vara, och så ska det vara också. Men man ska också ha klart för sig att har man lagt ner ett antal år på en utbildning, så är det också förenat med både tid och kostnader att skola om. Mm. Och vissa klarar detta, andra klarar det inte. Så att jag tror att det fortfarande är väldigt viktigt att man sätter sig in i hur så gott det går, hur arbetsmarknaden ser ut inom det intresseområde som man är. Sen är det ju också knepigt att veta vad arbetsmarknaden är när man är färdig efter ett antal år. Allting sker ju så väldigt snabbt, och vad man kan säga det är väl att vissa trender kan man se. Alla bör förmodligen våga sitta vid en dator och till exempel, och att det finns vissa grundläggande kunskaper som är alltid bra att skaffa sig då. Hur viktigt är valet, tycker du? Högstadievalet, gymnasievalet, högskolevalet? Det har ju varit så, tycker jag faktiskt, här i Sverige att man har tvingats in i banor i väldigt tidig ålder. Jag tror att det förhoppningsvis kanske kan vara en ändring på gång där, att man ska kunna välja något senare. Men det förutsätter här att man har ett system som accepteras av de studerande, att man är beredd att lära sig vissa kärnämnen, vissa grundkunskaper. Därför att jag tror att det sämsta vi kan göra, oavsett var ungdomarna hamnar här i livet, det är att inte ha försett dem med de redskap och instrument som krävs i alla jobb. Att kunna kommunicera, att kunna räkna, att kunna uttrycka sig, att kunna ta till sig kunskap. Du håller med, Per? Jag är fullständigt med det. Jag tror att det är basämnena, de måste man ha med sig, oavsett om man ska bli journalist eller flygvärdinna eller hovsörska eller vad som helst. Så ja, om inte vi tagit det satt, så i alla fall mycket av de grundläggande värderingarna och kunskaperna. Men är inte det just tvärtom idag ute i skolan? Att många elever vill inte ha basämnena, utan de vill ha mediekunskap eller alltså de här andra utanpåverken, så att säga. Så är det faktiskt i ganska stor utsträckning. Men då gäller det för utbildningsanordnaren att inte falla för frestelsen att från början skapa, ska jag säga, profilområden. Profilområdena ska komma längre fram i studiegången. Exakt, och det viktigare utmaningen till oss pedagoger, det är då att hitta en pedagogik som gör att basämnen, grundämnena, blir roliga att ta till sig. Mm. För utan matte och utan svenska till exempel, utan engelska, då står man sig slätt? Ja, står sig slätt, men det är mycket roligare om man har den säkerheten som man får genom att ha baskunskaperna. Dessutom så att man lär sig inte svenska och kommunicera språk bara för att man ska kunna få en utbildning till ett yrke. Jag menar, det handlar om att leva ett liv vid sidan om, och för att kunna tillgodogöra sig det livet så måste man kunna de här sakerna. Just. Det säger pedagogerna, vi ska höra med syokonsulenten och Anders, den blivande läraren. Ska man välja av lust? Högstadieeleverna, de ville välja efter vad man vill och inte efter arbetsmarknaden. Vad säger du, Anders? Jag tycker man ska välja det man vill, framförallt. Men det här reportaget om ungdomarna här, det var ju kanske inte hela sanningen, att det de vill, det är ju också vad de tycker att de kan. Jag är ingen plugghäst, sa han, den ena killen. Men vad är en plugghäst? Alltså, han ville ha ett praktiskt jobb. Om 2-3 år då kanske han tycker att han vill studera.
Du menar, det finns ju precis. Olika. Och det är viktigt att det finns båda delarna. Ja, det har vi hört i reportage efter reportage att alla kan inte börja studera på högskolan till exempel. Det är omöjligt. Utan många ska, jag menar det, ja. Det måste finnas alternativ. Mm. Alltså ett alternativ för de som inte tycker att de är studiebegåvade. Mm. Studiebegåvning, den kan komma sent, det ser man ju på mig kanske då. Kajsa, det här med att hur man att man väljer så tidigt och sen har valt för livet, hur ser du på det? Nej, jag tycker inte att man kanske väljer för livet, för vi måste ändå komma ihåg att gymnasieutbildningen är på något sätt ändå en grundutbildning den också numera. Så att det är klart att man väljer för att få bra kunskaper som man har nytta av i livet och som man själv känner att man har nytta av, som man själv gillar att hålla på med. Men att man låser sig, det gör man ju faktiskt inte. Men vem ska då göra så att vissa yrken blir attraktiva? Media är nu till exempel hur populärt som helst. Och så finns det då andra yrken som inte alls är det, och där kommer det finnas en skriande brist. Mm. Vems ansvar är det att elever kommer att vilja välja de utbildningarna? Jag tycker att vi måste i samhället ta på oss det ansvaret, och särskilt då, jag vill säga, industrin vill ha människor till sitt tekniska jobb, man söker väldigt mycket människor till det. Och varför har man då inte försökt att marknadsföra att man faktiskt har en intressant arbetsuppgift, att man faktiskt har en bra arbetsmiljö och att det kan vara roligt, försöka peka på det som är positivt. Jag tror att man har missat en del i det. Industrin tidigare. Eller arbetsplatsen eller företaget, det är deras ansvar att popularisera och tala om att det här är ett bra jobb, eller? Ja, att visa vad det finns för möjligheter tycker jag. Att visa vad det finns för intressanta saker. Sen, har skolan inget ansvar här? Ja, det är klart att vi har, att vi måste hjälpas åt allihopa. Att profilera, att visa vad vi har för intressant att komma med. Men att, jag tror att vi måste tillsammans hjälpas åt och visa på att det finns möjligheter på alla möjliga områden. Och att de elever som då kanske är intresserade av något som inte är så populärt, om vi säger det, att de också känner att de faktiskt kan göra det. Att de inte går på trender. Men ska du bli lärare? Kanske för högstadiet, kanske för gymnasiet, du vet inte riktigt. Ja, högstadiet till början. Ja. Hur ska du göra för att få de här att bli intresserade? Ja. Eftersom jag är intresserad av naturtekniska ämnen och matematik, så klart att jag pratar ju för det då. Jag är ju inte språkbegåvad egentligen alls. Så på det sättet, men jag tror att i dagens samhälle så kan du peka på att det finns jobb också. Mm. Och sen visa vad för någonting som, vilka olika slags arbeten det är inom dataingenjör, teknisk ingenjör. Okay. Där är både intressant och sen att det finns jobb. Nu så har vi Harriet med oss på telefon som har åkt med husvagnen idag till torget i Lysekil. Hej Harriet. Hallå? Nej, just nu så försvann det. Det var väl synd. Det är marknad på torget i Lysekil just nu och väldigt mycket folk och den här husvagnen som högskolan åker runt med. Vi har valt Lysekil idag bland annat för att vi gör det här reportaget med Gullmars gymnasiet. Om det här, jag menar, du som lärare, du måste ju också kunna få eleverna, om man nu tycker att vissa yrken, det är brist på så att säga. Då måste man ju kunna göra dem intressanta också. Ja. Hur, det kan ju inte jag svara på egentligen, för jag har inte kommit så långt än. Men visst måste det finnas sätt att visa att de jobben är intressanta. Alla jobb är ju intressanta egentligen för olika personer. Okej, okay. Nu har vi Harriet med. Hallå. Hallå, ja. Ja, hej Harriet. Hej. Hur är det? Jo, det är bra. Det är lite kallt, men det är mycket folk. Det är det. Ja. Vad har du för torgstånd runt omkring dig? Ja, de säljer blommor och skolorna är ute och säljer lite hemlagat, hembakat. För de vill ha till skolresor förstås. Ja. Det är ett bra sätt att få ihop till att göra äventyr. Ja, precis. Mm. Får ni några frågor om utbildning? Ja, det har varit frågor kring de utbildningar som finns här i Lysekil då. Ja. Vi har företagsekonomi och juridiska översiktskurs har vi haft det tidigare. Då har man pratat lite om vad som kan komma framöver. Mm. Tidigare i programmen så har många pratat om att det är viktigt just det här att ha olika utbildningar utlokaliserade. Har ni diskuterat någonting sånt? Ja, önskemål finns ju om att det ska finnas utbildning även här. Mm. Så det har vi diskuterat lite grann vad som kan komma framöver då i Lysekil. Mm. Är det ett bra sätt det här att ställa sig med en husvagn på torget?
Ja, det tror jag. Jag tror det är viktigt att vara ute bland kommunerna och så att vi finns där som folket är då. Var det kul att köra husvagn? Det var väldigt kul. Lycka till med hemfärden. Ja, tack ska du ha. Hej då. Ja, det finns elever som av någon anledning blir skoltrötta och så till den milda grad att de börjar skolka. Andra kan ha problem hemma som gör att de inte orkar med skolan. Det gör att eleverna då kan få så dåliga betyg att de inte kommer in på gymnasiet eller att de inte vill gå där. Då så finns det något som kallas för individuella programmet i Lysekil till exempel. Och där har de möjlighet att ta igen de kunskaper som de förlorat och bättra på betygen så de kan komma in på en utbildning. Jag blev skoltrött i åttan och nian då. Så började jag skolka och si och så, fick dåliga betyg helt enkelt. Slutbetygen var väldigt dåliga. Kom inte in på någon linje, så fick jag börja här. Så. Vad kände du inför att gå till skolan när du blev skoltrött? Ja, det var fruktansvärt jobbigt. Gå upp på morgonen. Nej, det blev nästan att jag gick upp på morgonen för att visa att jag kunde gå upp i alla fall. Sen så blev det att jag satt i korridoren hela dagen nästan. Så. Vad sa lärarna om det? Ja, då sa vi till mig i början, sa de till mig att jag skulle komma. Det var mycket möten med rektorn och ja, sådana saker. Sen så sket de i mig sen. Ingen att säga till mig. Man lär sig mycket om datorer och om allt vanliga ämnen som har öppna andra skolor. Som svenska och matte och geografi och allting sånt här då. Det är samma då. Man är inte lika strängt. Du får göra det du vill. Så när du inte orkar mer så är det bara att lägga av. Det är väldigt bra. Vad var det som var jobbigt i skolan tror du? Jag vet inte. Jag gick om i trean och sen efter det så har jag kommit efter skolan hela vägen. Så jag har blivit skoltrött efter det. Så jag slutade skolan i åttan. Så jag har börjat här sen. Tillhörde du de som skolkade och så? Var det så illa eller? Ja, det var så var det. Nej, jag vet inte riktigt, men jag blev skoltrött efter det. Jag kikade om skolan så skolkade mycket efter det sen. Jag missade mycket och sen så skit jag skolan. Vad sa lärarna då? Nej, de sa väl inget speciellt. Det är att jag gick och så skrev under papper att jag ville sluta skolan, så fick jag sluta. Det var ingen som försökte övertala dig att stanna kvar och plugga? Nej, det var ingen speciell. Jag gick in på det att jag skulle sluta skolan bara. Så jag skrev ur mig. Tycker du att lärarna svek när du tänker tillbaka? Ja, på ett sätt tycker jag det. Hur då? Nej, men vissa de skulle få säga till och bättre. De visste ju att jag var skoltrött och praktiserade och grejer. Men de visste inte uppmärksamhet på det. Jag tror att det finns olika skäl till att man känner den här skoltröttheten. Att det kan vara att samhället är så för en del av våra ungdomar. Att de har jobbiga familjesituationer och man har med sig sådana saker när man går i skolan. Och mår man inte bra då så kan man inte trivas heller under skolgången eller skolarbetet då. Man blir ganska så skrämd när man pratar med några av eleverna som berättar att de blev skoltrötta redan i åttan och att de inte fick stöd av lärarna. Borde inte de ha fått hjälp tidigare så kanske de hade kunnat gå en gymnasieutbildning? Jag har ju själv arbetat och vikarierat både på mellanstadiet och högstadiet och jag tror det görs goda och bra insatser där, men det är svårt också kanske att i en stor klass då hitta och veta vilka de här eleverna är. Det är i alla fall på högstadiet tror jag att de lärarna har en arbetssituation som gör att man försöker och man har ambition till att åtgärda det, men det drunknar då i att klassstorleken kan vara stor då. Det kan vara bristande resurser i andra sammanhang också. Vilka ämnen är det du har missat mest i när du inte tyckte om att gå i skolan? Matte och geografi. Kan du ta igen det som du har förlorat? Ja, kan jag här. Jag håller på att göra det också. Tror du att du kommer att bli intresserad av att läsa någon gång i framtiden?
Ja, det vet jag att jag är. Ska jag börja träteknik nästa år, tror jag. I Uddevalla. Försöka bli möbelsnickare. Är det svårt att komma in på en sån utbildning? Nej, de tror att jag har chans, säger de i alla fall. Jag tror inte det är så svårt. Jag skulle inte skriva till mig så. Tror du att det finns fördomar mot er som så att säga har hamnat här? Att man tror att ni är rent av dumma i huvudet eller så? Ja, många säger ju att ni är dumma i huvudet, ni går här ner och grejer. Men jag tycker det är bättre att gå här ner än i vanlig skola. Mycket lugnare och grejer. Varifrån kommer de här fördomarna som finns mot Kronan till exempel? Om att där sysslar man bara med lek och spel? Ja, de kommer väl från de människorna som inte har skaffat sig en kunskap om hur, vilka metoder och på det, de arbetssätt som man tillämpar där. Och jag kan ju ta ett exempel då när vi har fått föräldrar som har ringt efter några månader eleverna gått där och undrar hur vi arbetar eftersom eleverna har börjat gå i skolan igen. Och kanske under en annan period så har de inte varit i skolan. Det tycker jag pekar mycket på att det görs väldigt bra insatser. Ja, skoltrötta elever finns det många och man kan frestas och tro kanske att de bara blir fler och fler eftersom det här, det individuella programmet, är det tredje största i landet. Men det kanske är så att nu syns det tydligare eftersom alla egentligen ska gå gymnasiet. Är det så, Per? Ja, det är verkligen så. Och egentligen är det ju som folkhögskolerektor roligt att höra det. För det är många av de människorna som vi har möjlighet att ge en annan chans. Och när jag lyssnade på det reportaget så det pratade om brist av stöd och lärare, tyckte de och de kände och sådär. Vi har förmånen att jobba lite mindre grupper med bättre social kontroll där vi försöker att lägga upp utbildning tillsammans, lärare och elever och sådant. För att just känna att det här är någonting som är angeläget, någonting som är, ja, du har ett ansvar för och inte bara något du ska sitta där. Det här är väl nästan lite grann folkhögskolans själ, att ge människor en andras chans att återupprätta personen på något sätt. Ja, det är det tycker jag som ger mig mening med min tillvaro. Mm. Och vad är det då, hur kan du säga mindre grupper, social kontroll, räcker det med de sakerna för att få fram en studiemotivation? Det kan inte räcka. Nej. Det handlar om att se individen då, om man uttrycker sig lite schablonmässigt. Att veta, som Anders var inne på här också, att det finns kapacitet hos alla. Det finns erfarenheter, det finns både en höger och en vänster hjärnhalva. Det finns saker att spela på, ta vara på och lyfta fram människan. Och sen, mot bakgrund av det, jobba med baskunskaper då, som man vet är viktiga för resten av livet. Och då från högskolans horisont, som är så att säga i andra änden på något sätt, har varit så tidigare i alla fall, att högskolan har haft en roll av att vara oerhört intellektuell och fyrkantig, om man säger så. Om man ser i ljuset av den här sortens elever, vad har du för kommentar då? Ja, en kommentar är ju att de studenter vi får på högskolorna, de är ju vanligtvis väldigt motiverade. De är duktiga. De har också kommit in i ganska hård konkurrens. Så vi stöter väl inte på den här problematiken på det sättet man gör på en gymnasieskola. Men självfallet är det ju så att högskoleutbildning kommer ju att komma till fler personer än vad det har varit tidigare. Ja, högskoleutbildningen växer väl. Jag menar, det blir väldigt många olika sorters högskoleutbildning. Ja. Så att tidigare man kanske bara satt och, ja, att det bara var att läsa i en bok på något sätt. Så nu blir det mycket bredare även där. En sak som naturligtvis vi funderar väldigt mycket över, det är ju då den pedagogik vi ska använda för att möta de ungdomar som kommer till oss, oavsett från vilket håll de kommer. Mm. Och det är oerhört viktigt att vi möts. Överhuvudtaget mötesplatser mellan gymnasieskola, komvux, folkhögskolor å ena sidan, högskolan å andra. Och där pratade vi förut om det här med näringslivet och utbildningen. Även där är viktigt med mötesplatsen. Oh ja, det är oerhört viktigt. Vi diskuterar just det här med att det behövs en väldigt massa tekniker och ingenjörer. Men attityderna är ju sådana att ungdomarna söker inte så ofta de utbildningarna. Och vem ser ansvaret då? Självfallet har industrin ett ansvar. Jag tycker att vi ska vara självkritiska inom, som utbildningsanordnare på alla stadier och nivåer. Jag menar, på vilket sätt hanterar vi teknikämne, teknikinnehållet när studenten uppfattar det som svårt? Jag menar, vi kanske gör det svårare än vad det själva verket är. Och bidrar därmed också till att studenterna inte i första hand väljer de här utbildningarna.
Nej, så är det nog. Så är det nog. Ja, det här med kan man bli vad man vill, rubriken på ämnet. Och så har vi nu sett det här reportaget. Vad har du för kommentar? Kan man bli vad man vill? Ja, egentligen kan man ju faktiskt det. Fast det kanske kan ta både, det kan ta tid och det kan bli på omvägar. Men om man verkligen vill någonting, om man känner att det här passar jag för, det här vill jag, så tror jag nog att man kan komma väldigt nära idealet i alla fall. Anders? Ja, det tror jag också. Det är nog ofta slumpen som avgör vad man blir i och för sig. Men om man har en målinriktning så tror jag att man kan bli det man vill. Det här med det individuella programmet, är det en bra lösning tycker du? För nu när vi lyssnade till reportaget och de här ungdomarna och deras inställning till vad de gör nu och till livet. Det är mycket bra inställning eller inriktning i det individuella programmet. Men det skulle knytas an mera till industrin och till praktiken tycker jag personligen. För att det är trots allt människor, de ungdomarna där som tycker det är svårast att läsa. Du fick hoppa av när du var 13, eller rättare sagt, du gjorde det, du hoppade av. Då fanns det inte något individuellt program som tog hand om dig. Då fanns det lärlingar på byggen, det fanns pimpojkar på anläggning, det fanns ungdomsplatser. Även i industrin fick du börja jobba som 14-15-åring, även om du inte fick ta de ansvarsfullaste jobben. De fattas idag. Jag tycker att industrin och den öppna marknaden har ett ansvar där, just det anknytning till de tekniska jobben. Mm. Typ, högskolan har fältstudiedagar för oss lärarkandidater. Men varför har inte grundskolan fältstudiedagar på industrin? Exempelvis. Tror du att industrin orkar med att ta emot hur många elever och praktikanter och pryoelever som helst? Nej, men de klagar att det fattas tekniker. Ja. Och då går de in i handelshögskolan sista terminen och letar. Men de kommer ju någonstans ifrån. De måste ju skapa ett intresse tidigare då. Mm. Inte bara sista året. De måste ju komma redan från grundskolenivå. Någonstans måste du börja. Ja, det tror jag att vi i skolan måste verkligen rannsaka oss själva också och verklighetsanknyta undervisningen. Det är helt klart. Alltså. För att komma, när de, som du säger, när de är nästan fullvuxna och komma, att de ska helt plötsligt bli intresserade av någonting, det är ju egentligen alldeles befängt. Det kan vi säkert, om vi tänker lite själva, förstå. Men däremot att få in det här intresset när man är öppen. Uddevalla berömmer sig av att vara utbildningsstaden. Du kommer från Agnebergsskolan som har hur många olika utbildningar som helst, olika program som det kallas för, tillsammans med Östra Bogymnasiet. Är det här en väg som du tror är en bra väg att visa på, alltså att det finns väldigt mycket att välja på, eller skulle du vilja smala av och att det bara fanns tre? Ja, förstår du vad jag menar? Mm. Nej, jag vill inte smala av det. Det vill jag inte. Jag vill att alla ska ha en möjlighet att inrikta sig åt något håll, att få något som de tycker är intressant, något som de tycker är roligt, och hänga upp allt det andra på. Att få läsa sina kärnämnen nu och lära sig de här baskunskaperna som vi behöver i samhället för att inte vara handikappade rent ut sagt. Men då samtidigt göra någonting som man är väldigt intresserad av och få en inriktning. Så det här är en bra väg in i framtiden, att man kan, att det finns många olika inriktningar för att ta sig in i lärandet? Ja, jag tror att man måste på något sätt stimulera det här. Mm. Men det är min åsikt. Okej. Ja, det stora kunskapslyftet står vi inför nu. Det är slutsatsen av allt det här. Vad innebär det, Per? Det är att man från politiskt håll har insett att för att Sverige ska utvecklas åt rätt håll så måste fler människor få baskunskaper i de grundläggande ämnena. Engelska, svenska, matte, samhällskunskap och så vidare. Och det satsar man nu, speciella pengar. Man utmanar alla kommuner i Sverige att göra planer för hur man ska nå så många som möjligt och få dem att bli motiverade och börja studera. Och det har varje kommun 5 år på sig, och de har 5 dagar på sig nu att skriva sin ansökan. Den ska vara inne 31 oktober. Och det här behövs? Ja, det har jag varit inne på flera gånger här. Mm. Att även om man har specialintressen och vet vad man vill så att säga, så finns det vissa ämnen, vissa fakta, kunskaper som alla har glädje av och som vår kultur så att säga delar på. Och det behövs kanske extra väl i det här området, Olof, där det här är ett av de mest lågutbildade områdena i det här landet. Rent allmänt så är det ju så att
i framtiden kunskapsinnehållet i alla jobb, alla yrken kommer att öka. Och det innebär att man måste lära sig nya saker, man måste lära sig mer av det man redan har lärt sig, men man måste också vara beredd att lära om. Mm. Och det drabbar grundutbildning, det handlar om fort- och vidareutbildning, kompetensutveckling, och det handlar om alla stadier. Ni sa någonting förut medan vi förpratade lite grann inför programmet, att man kan surfa sig igenom skolan. Berätta vad ni menar med det. Den upplevelse jag har gjort är att man, skolan har blivit en sån invand miljö att man hittar vägar för att ska göra det så enkelt för sig som möjligt och fokusera på annat än lektionerna, kanske fester och annat som är roligare än sitta i klassrummet. Ja, att man helt enkelt är så trött men försöker göra någonting av skolan att göra den roligare. Ser inte liksom kärnan i det och det viktiga i det. Och då handlar det sannolikt inte om någon längtan efter kunskap om man surfar sig igenom. Kan man surfa även på högskolan? Ja, men kanske inte så att det leder fram till en examen. Då får man nog ägna sig åt idrott i så fall. Ja. Men som sagt, jag tror att det är viktigt i en lärandeprocess också att man har roligt. Mm. Om du ser på högskolan, programmet heter Kan man bli vad man vill. Mm. Om du ser på högskolan i ett lite längre perspektiv i det här området, tror du att satsningen på de mindre högskolorna som har gjorts de senaste åren, att det kommer att bli avgörande för framtiden? Jag tror det kommer att ha en väldigt stor betydelse. Jag tror att de mindre högskolorna har större förutsättningar att möta regionen och regionens krav. Jag tror att en mindre högskola inte upplevs lika dramatiskt som ett stort universitet på avstånd med det akademiska liv som det står för. Jag tror också att vi har större förutsättningar att anpassa oss vad gäller metodik, pedagogik, behov i regionen etc. än vad ett stort universitet har. Nu står ni bredvid varandra, folkhögskolan och högskolan, och för kanske för 5-10 år sedan undrar jag om det ens, då fanns det en mur mellan er. Ja, det gjorde det, var fult i folkbildningskretsar på något sätt att tala om högskola, för det var till för folk som, lite lyxutbildningar nästan sådär, och vi ska jobba med de som har väldigt kort skolbakgrund och som har svårt att ta sig fram. Och hur såg ni på folkhögskolan? Ja, folkhögskolan var väl ingenting som vi egentligen då... Nej, därför att förutsättningarna var inte så på den tiden. Dumt nog. Jag menar, nu är det helt annorlunda. Och det spelar ingen roll vad vi än gör på högskolan för att försöka lyfta befolkningen till högskolenivå i större utsträckning om inte befolkningen har grundkunskapen som gör att man når upp till ett inträde. Och det här är samverkan mellan alla som sysslar med utbildning som det är idag. Det är viktigt, eller? Oh ja, det är jätteviktigt. Så att vi har ju nätverk nu både med komvuxledningar och folkhögskolor och gymnasieskolor som jag tycker fungerar bra. Det är grunden för kunskapslyftet. Grunden för bra. Att lyckas genom att anstränga sig heter nästa program, och det kommer inte nästa vecka, för då är det allhelgona helg och då tar vi lov från programmet, men ytterligare lördagen därefter. Kan det vara så att vilja är viktigare än begåvning? Kan det vara så att den enskilde individen, att den har framtiden i sin hand? Om 2 veckor, ni kan ringa och skriva till programmet. Det finns en litteraturlista också.